Jag heter Johanna Nilsson. Idag är jag på Stadsmissionens folkhögskola. Hej Johanna. Du är så jättevälkommen. Tack. Du har ju skrivit 7 romaner. Mm. Och då undrar jag, är det någon av de här 7 romanerna som du känner extra mycket för? Eller är det någon person i de här 7 romanerna som du känner extra mycket för? Alltså alla romaner är som mina små bebisar. Så det är klart att jag inte älskar de olika, men den som var svårast att skriva och som är mest personlig för mig, det är jag i Leopardborgens dotter. Den har betytt väldigt mycket för mig att skriva. Och om vi nu tittar på, du har ju skrivit manus, du har skrivit barnböcker också. Är det någon skillnad på skrivandet? Det är kanske lite mer tillåtet att leka och använda. Det känns som att det är lite mer tillåtande när jag skriver barnböcker. Jag behöver liksom inte tänka på massa elaka recensenter eller sådana där saker som finns i bakhuvudet för hela tiden när jag skriver romaner. Utan barnboksvärlden är mycket vänligare, mycket snällare på något sätt. Och sen känns det som att jag skriver för barnet som jag själv var. Och jag skriver de böcker jag längtade efter när jag själv var barn. När jag skriver vuxenromaner, då är det mycket mer allvar. Det blir mycket tyngre på något sätt, allting. Hur många år har du varit författare nu? Jag debuterade 96, så om man säger därifrån så är det 14 år. Så då har du ju varit mycket produktiv alltså? Ja. Ja. Och du försörjer dig på författarskapet? Ja, det är jag. Härligt. Mm. Ja, det har varit jätteroligt att du har kommit hit och berättat och haft... Vi har haft en bra stund tillsammans med dig. Jag tackar. Tack så mycket.